många av de äldre har ju känt till Victoria. Och de har ju haft de här tankarna kring speciellt kvinnor, att hur kunde hon var så, att hon var så hemsk, att hon lämnade sitt barn och att hon lämnade, att hon var elak mot sin man. Och när jag då har sagt att ja, men var hon så hård, var det någon som sa, hon var så hård, men eller så var hon stark, sa jag, att hon vågade och kände att hon måste göra med sitt liv det som hon drömde om. För mig var det fascinerande när jag började läsa och när vi skulle sätta ihop manuset, att jag tänkte att det där måste ju betyda jättemycket. Att man får en röst via ett annat namn, alltså nu Ernst då till exempel. Där man får lov att formulera sig och liksom uttrycka sig. Och sen så i andra sammanhang när hon går på kvällen på en middag, då har hon inte den arenan att uttala sig. Det kvinnliga arvet blir alltid skuld, skam, man gör fel. Så därför så valde vi att göra en föreställning om Victoria. För att vi inser ju hur otroligt underskattad hon är och hur lite vi vet om henne.